Hejsan, hoppsan, fallerallera. Jag fick riktigt mycket post idag. Så jag tänkte öppna en video. Så vi sätter igång. Vi börjar med en brevvän typ. Eller, ja, nästan brev. Jo, ett sånt brev. Alltså jag ska vänta en sax. Det är så jobbigt den här. Vi ska se här. Brev först. Åh, vad snygg stil. Nej, vad kul! Åh, jag måste nog läsa det här. Kolla. Hej Lisa. Vi är två äldre damer vars barnbarn älskar dig. De har varit prenumeranter sedan ett år tillbaka. Och du är deras stora idol. De heter Elsa och Lisa. Och är 9 år gamla. Och du har varit en stor inspirationskälla för de båda. Sedan du börjat prenumerera på dig har du utvecklat ett intresse för smink. Numera önskar jag bara sminkprodukterna till jul och födelsedag. Och jag har fått en liten sminkkollektion som bara växer. I framtiden vill jag jobba som make-up-guru. Det var vår idé att skicka detta brevet till dig. Flickorna vet ingenting. De har nämnt att du ibland öppnar brev från dina fans i videoklipp. Om du läste upp detta brev skulle det göra flickorna otroligt glada. Med all lycka och kärlek i åtanke skickar vi dig dessa produkter. Vänliga hälsningar Karin Andersson och Inga Sjögren. Åh, vad gulligt! Hej Elsa, hej Lisa! Åh, vad fina! Åh, vad gulligt! Så jättemycket! Jag fick ett läppglans. Så ser ut så här. Och det heter... Jag vet inte, det står ingenstans. Tyvärr. Men det är jättetjusigt. Ja. Så jag fick också en concealer. Som ser ut så här. Och den är också från H&M. Ja. Gulligt. Tack så jättemycket. Detta är en present för den som heter Moa från Sundsvall. Det är inte dåligt. Åh, det är en tjej. Åh, hon har skivbrev innan. Vad kul. Ja, gulligt. Sen ser ett brev. Ja, jättegulligt. Sen så fick jag några tops, en liten applikator, bomullspärl och en liten skumsak. Jättebra. Och så fick jag tuggummi. Alltså, jag, förlåt men. Jag är... Åh, vad coolt! Alltså, jag är bara tvungen. Alltså. Det... Jag måste. Åh, vad gott! Jag har tillbrev. Mitt brev. För en som är Tilda. No. Oh. En nagelfil. 2 stycken paletter. Ja, coolt. En typ så här smokey eye. Och en mer så här färgglad. Men ändå naturlig. Oh, det här är ett armband tror jag det. Vad fint. Så här då. Sen tar vi ett från Elina från Stockholm. Alltså ni är verkligen helt otroliga. Titta. Alltså det glittrar sig in i Norden. Tack så jättemycket. Så det här är ett litet brev. Alltså det låg i samma brev. Eller samma paket eller vad man säger. Låt mig äta upp er. Åh. Så här ligger lite såna påsar. Åh. Nej.
du! Jag fick två charms. Jag vet inte vad det är på svenska. Men fy! Alltså jag älskar det. Jag fick en sån här... Belock heter det. En som det står puss. Och en som det står ett L. Åh, tack så jättemycket! Sen så är det en liten sån här påse. Oj. Oops. Så fick jag på ett örhänge. Som är ascoola. Med sån här glasögon. Men jag har tittat för mig Nicky-fria. Så skriv det i kommentarerna. Tack. Sen så fick jag ett par till örhängen. Som ser ut så här. Och jag undrar också, för de är nickiga, men de är verkligen jättefina. Och så är det två sådana här guld. Guld, ja. Jag undrar också för de är nickiga. Så för ni vet, comments down below. Sen här i mer så ligger det två stycken moisturizing cream så här från The Body Shop och en dagkräm. Ännu en sån. Nej men nej! Kolla! Jag fick lite sett med ögonskuggat läppglans. Ögonskuggat ett varmt läppglans heter Smooth Vanilla. Och jag måste öppna. Nu! Nu på en gång! Åh, vilken fin ögonskugga! Och ett urgulligt läppglans. Åh, det luktar otroligt gott. Okej, nu går vi vidare. Jag fick det härifrån, men det är så. Nej, men hjälp! Alltså, jag fick det här skalet och det... Alltså, shit. Alltså. Alltså, jag är så himla glad. Alltså, titta på det här. Alltså, jag sätter på det på en... Åh, jag älskar det! Ja, tack så sjukt mycket! Öringen, det är nyckelfria. Jättesöta. Och jag fick ett litet brev. Som sitter på en godispåse. Godis! Och ett påskägg. Okej, nu läser vi brevet. Ja, godis. Alltså, jag ska äta det på en gång. När man får saker av fans, då måste man äta det. För att ni är bäst. Ingen protest. Åh, oh, gott. Ja. Matilda. Från Motala. Ja, men nu! Det är från The Tildora. Hon heter så på YouTube. Och jag har snackat med henne på Skype och sånt där. Hon är jättegullig och sånt där. Och ifall du ser detta så är jag verkligen tacka jättemycket för detta paketet. Och det är sjukt spänt att titta på det. Nej, men vad coolt! Det är, alltså, jag tittar... Jaha, det är en sån här sminkväska! Typ. Och ett brev här. Nej! Skämtar du med mig? Åh! Jag fyller 12. Tack så jättemycket till då! Grattis på 12-årsdagen, bästa Lisa, i efterskott. Hoppas du gillar sakerna. Kram, Tilda. Åh, från Lumenia. Alltså, hjälp, jag fick en sån här trioögonskugga. Åh, vad gulligt. Alltså, skämtar du med mig? Är du helt sjuk? Jag måste öppna. Titta! 24 färger. Alltså, seriöst. Tack så sjukt mycket. Jag måste öppna godiset. Nu öppnar jag till paket. Världens bästa Lisa. 12 år, grattis. Jag fortsätter titta på dina videos och du gör mig glad. Här får du lite present från mig. Hoppas du gillar den. Ursäkta. Det händer någonting med minneskortet. Jag tror det blir fullt och jag har åt massa godis. Fick det här. Jo.
Och sen fick jag lite sån här. Det är en liten ask. Ska kolla vad det är. Åh, fin. Det är ett armband. Så ser det här. Så har den en dödskalle, en pistecken och ett kors. Åh, vad snyggt. Tack så jättemycket. Sen det stora. The big one. Ska vi se vad det är här. Okej, nu ska vi se här. Här ligger en lapp. En necessär. Ska se vad det är inuti. Skämtar du med mig? Ah, så snygga! Jag fick två iPhone-skal och jag bara älskar dem. Så himla glittriga och tack så jättemycket. Tröja. Nej, vad cool. Hallå, kolla här. Me and my blog. Den var cool, tack. Så ska jag lägga in till grejer. En liten ask. Ett par, åh, fina öringar. Och hon sa att de var nickelfria. Jättefina. Alltså, ni är verkligen helt otroliga. Och jag älskar det. Tack så sjukt mycket. Alltså jag finner inga ord. Åh. Alltså ni är bara helt fantastiska. Alltså tack så jättemycket ni skickade och sånt där. Jag blev så himla glad. Tack så jättemycket och så hörs vi. Hejdå!